Tom Strandegård, det är tätt mellan matcherna. Hur var du att träna idag? Det var en ganska lätt träning. Vi gick igenom lite taktiska delar som vi ska tänka på nu mot Sirius. Sen är det alltid roligt att komma ut på plan och känna lite boll. Matchplanen, känns det som ledare och de äldre spelarna i laget, hjälper det att ladda om mentalt? Ja, absolut. Om man tittar tillbaka på förra matchen så är det lätt att man grottar ner sig, men vi har rutin och en bra liksom, laganda som hjälper en att släppa det och blicka framåt och fokusera på nästa match. Vad tycker du generellt bland er yngre spelare? Är ni duktiga på att lägga sånt bakom er? Har ni kommit dit? Jag skulle säga att vi har utvecklats den här korta perioden nu i början. För ett år sedan så om vi lirade en match och torskade så kunde det ta veckor för mig att släppa det där. Men nu är det andra förutsättningar och man måste, alltså det är kravställningen, man måste ha den möjligheten att, eller den kunskapen att kunna släppa gamla matcher. Vad vill du se från dig själv och dina lagkamrater på onsdag mot Sirius? Förbättring framförallt jämfört med senaste matchen. Men vi ska liksom, det gäller att alla tror på det vi gör och följer vår matchplan. Så ska det nog bli bra.